Vad fint att du har sökt reda på den här videon. Jag hoppas verkligen att den ska hjälpa dig nu när du upplever din ångest. Så fint att du är här. Ångest är ju framkallat av tankar. Det vill jag påminna dig om. Det är någonting vi tänker som resulterar i att man troligtvis blir rädd. Eller att man känner skuld för någonting eller skam för någonting och det blir ett ångestpåslag. Och de här tankarna du tänker, de kopplas ihop med kroppen såklart. Och då reagerar kroppen som att det är fara, kanske till och med livsfara tror kroppen. Oavsett om du nu sitter hemma tryggt i ditt hem eller du vet så här att du sitter i en soffa eller i en säng eller det är ingen yttre fara just nu, men kroppen tror det på grund av det du har tänkt och det du känner. Och då reagerar kroppen med kanske hög puls, hjärtklappning, ont i magen, spända muskler som kanske leder, du spänner dem så mycket omedvetet så att det leder till domningar, känselbortfall, huvudvärk för att käken kanske har krampat ihop och så. Så jag vill bara påminna dig om att det inte är någon livshotande fara just nu, utan du upplever ångest. Och det känns obehagligt i kroppen. För kroppen tror att den är utsatt för livsfara just nu. Och därför får du massa påslag. Med de här musklerna och kroppsfunktionerna. Som tänker att du behöver kanske. Du vet så här, fight, flight or freeze. Att du behöver gömma dig. Så tror kroppen, det här är stenålders reflexer som jag pratar om nu. Eller så tror kroppen att du måste slå dig ur den här situationen. Använda musklerna när den är redo för kamp. Eller flykt, redo att springa. Så med den här meditationen hoppas jag att vi ska få kroppen att slappna av. Först och främst. Och sen hoppas jag att du kan rikta dina tankar. Ifrån den här ångesten. Kanske till hopp och lösning. Och tilltro. Så. Vi börjar med kroppen. Så om du kan nu. Så sätt dig eller lägg dig skönare till rätta. Gå inte det. Så sitt eller stå. Ligg precis som du gör. Men om du kan. Så liksom försök att. Bara gör det skönt för dig själv. Känn, visst att du ligger ner, känns det skönt med kudden? Eller vill du rätta till kudden? Vill du bre om dig i en filt så att du håller dig varm? Vill du släcka någon lampa så att det blir lite behagliga ljus? Om du sitter, kan du luta dig mot ett ryggstöd eller lägga någon kudde under armen eller så? Om du skulle stå kan du liksom komma isär lite med fötterna. Fördela tyngden liksom över fötterna, böja lite i knäna. Sådana saker. Försök att reglera in dig till en skönare position. Jättebra. Och om det känns tryggt så sluter du dina ögon. Känns det inte behagligt för dig så vila blicken någonstans. Bra. Ni vet den här flackande blicken, den blir lite stressande. Så vi försöker bara hitta ett fokus någonstans där du kan vila blicken. Kanske mot väggen. Mot ett träd, mot en krukväxt, mot ett ljus.
Bara vila blicken. Eller så sluter du dina ögon. Jättebra. Jättebra. Och så upplever du dina andetag nu. Tänk att vi vill in i kroppen. Vi vill fokusera en stund på kroppen. Och hjälpa den att släppa på det här försvarskänslan. Den här stresskänslan som nu känns som ångest. Så tänk att vi börjar med andningen. Bara notera din andning. Du behöver inte göra det nu, men kanske med tiden i den här videon så känner du att du kan sakta ner din andning lite grann. Inte mycket, bara lite i taget. Och det gör du genom att känna att andetagen får bli lite längre. Men det ska komma naturligt. Du behöver inte anstränga dig, utan bara låt dem få bli lite längre. Genom att du slappnar av och blir tryggare. Så målet är lite längre andetag. Genom att den här videon fortlöper. Kanske inte just nu. Men om en stund så är dina andetag lite längre. Och de här andetagen är så viktiga. För att andningen ger signaler hela vägen ut i fingertopparna, ut i hela kroppen. Att du behöver lugnt nu. Att kroppen kan slappna av. Och vi vill att kroppen slappnar av. Vi vill inte att kroppen ska vara i det här stressläget. Så vi börjar med de här långa andetagen. De kanske inte är långa just nu. Det gör ingenting. Vi tänker att de blir längre. Om en stund. Jättebra. Som jag sa, uppkommer ångest ur någonting vi tänker. Eller någonting vi upplever. Men det är genom tanken det startar. Och sen blir ångesten fysisk. Den känns i andningen, i halsen, i bröstkorgen och nacken, den liksom spänner till hela läget. Det blir som stressläge i din kropp. Så försök att tänk lite kroppsdel för kroppsdel som får slappna av. Och ibland är det lättast att börja långt ifrån huvudet, för det är i tanken allting har börjat. Så vi börja med fötterna. Känn dina fötter. Om du vill nu så rör dina fötter. Vicka lite på tårna. Sträck och flexa på foten. Kanske sätter du dig och ger dig själv lite massage. Eller liksom håller om dina fötter.
Sätt en hand på fotsulan och en hand på ovansidan av foten. Värmer fötterna. Eller ta på ett par varmare strumpor, sockor. Eller virar in dem i en filt. Ni känner fötterna. Vi tänker så här kärlek och omvårdnad kring fötterna. Så även om du inte sätter på dem något varmt just nu, så tänk kärlek och värme till dina fötter. Jag tänker nu, när man har ångest, att man ska tänka sig att man ska hålla om hela kroppen som en varm filt. Vi ska göra kroppen trygg igen. Varm och avslappnad igen. Så i tanken i alla fall så håller vi nu om våra fötter. Du känner fotlederna, du vet, den smala punkten längst ner på benet. En skör, smal fotled. Tänk värme där också, eller drar upp strumporna så de täcker anklarna. Känner dina ben. Det är lite olika det här om man vill ligga still och bara tänka sig igenom den här meditationen, den här stunden. Eller om man mår bäst av att röra sig. Så vill du röra dig, då tänker jag att du kan stryka och smeka dina ben. Du vet så här, stryka längs benen, hålla och trycka lite grann. Ta på dina ben. Håll om dina knän och knäveck. Men vill du hellre ligga still, så återigen håll dig varm om du skulle vara frusen eller så spänd. Med en filt. Eller lägg över dig något plagg. Och så bara känn att dina ben får bli tunga, mjuka, lite så orkeslösa, det är bra. Nu om kanske de har varit beredda på att springa för den här stressen. Inte för att du skulle springa någonstans, men det är så kroppen tror. Så nu vill jag tala om för kroppen att den ska få ligga still här och ha det skönt. Den ska få komma till ro. Så vi vill ge ro till dina ben. Vila till dina ben. Bra. Och lika där, upp till sätet, stussen, rumpan, vila, tyngd. Du ligger tungt emot underlaget. Du sitter tungt emot underlaget. Om du står så känner du tyngd ändå i benen och sätet. Tyngd är bra. Tyngd som i avslappnad kropp. Tyngd som i en kropp som är trygg och vilsam. Du är i viloläge nu. Magen och ryggen slappnar av och vill du röra dig så lägg händer på magen, det är jätteskönt. Eller stryk lite så här runt i en cirkel på din mage.
Eller bara håll om den. Lägg över en kudde kanske. Jätteskönt att lägga på någonting som liksom är tyngd mot överkroppen. Det kanske är skönt eller inte. Det här är det viktigaste. Att du ska bara göra sånt som känns bra för dig nu. Så skulle någonting av det jag säger kännas obehagligt, så låt bli det. Lita på din kropp. Lär känna din kropp och vad den behöver i en sån här ångeststund. Lär känna din kropp och vad den behöver. Den kanske behöver en sån här video, men den kan lika gärna behöva ett varmt bad, ett telefonsamtal till en vän, en promenad i skogen. Lita på din kropp. Lyssna in signalerna och lär känna där den går över i mer och mer avslappning. Det är i alla fall målet. Dina axlar sjunker ner. Det kan vara skönt att bara lägga en hand ibland på axeln så här. Det kan också vara skönt att lägga en hand på bröstkorgen. Eller båda. Vi försöker undvika att röra oss snabbt. Långsamma, mjuka rörelser ger trygghet till kroppen. Du kan stryka och massera dina armar och händer. Eller bara lägga ut dem en bit ifrån kroppen och känna hur de får bli tunga och tyngre. Tyngre. Bara slappna av. Slappna av i halsen och nacken. Kanske bara stilla eller rör dig lite grann för att få in liksom en avslappning där. Ni vet, om man har varit ute en dag där det är jättekallt. Om man kommer in och tar sig vantarna så är fingrarna så stelfrusna. Försöker vi gnugga fingrarna, du vet, och få in värme. Det är lite samma sak vi vill göra med kroppen nu. Få in värmen. Vi vill ha kroppskontakt med oss själva. Vi känner kroppen. För ju mer du är i kroppen, ju mindre utrymme får de här ångesttankarna. Du väljer att ha fokus på din kropp och redan där får vi en distans till ångesttankarna. För det är tankar som gör att du har ångest nu. Det är inget fysiskt fel på dig som gör att du känner ångesten. Det kommer från tankarna. Så vi går till kroppen. Känner kroppen. Känner kroppen. Känner kroppen. Hela tiden fokus på din kropp. Och det jag gjorde nu, det är också jätteskönt att lägga huvudet i händerna. Få vila där. Eller lägga händerna på hjässan. En hand i pannan, en bak i huvudet.
händerna, de har helande förmåga tror jag. Händer kan skänka ro, så använd dina händer och din kropp. Som bara att ge värme, eller ge healing, eller ge skänka trygghet och stöd. Jättebra. Jag hoppas nu att du börjar känna resultat. Du börjar känna att det släpper. Att du blir mer rofylld och trygg. Du är mer avslappnad. Att dina andetag är längre nu. Det är också skönt att bara ta ett djupt andetag. Och släppa ut dina munnen. En suck liksom. Öppna käken lite grann. Sucka är jättebra för att släppa stress. Sucka ur dig lite grann. Bra. Jättebra. Vi vet att ångest uppkommer ur det vi tänker. Ur rädsla. Ur någonting som är jobbigt kanske i ditt liv. Det kanske är på riktigt jobbigt. Det är helt naturligt att du får ångest. Inget farligt. Men tänk om du ska tänka någonting positivt nu. Vila i att det kommer gå bra. Vila i att det kommer lösa sig. Människor och livet vill dig väl. Lita på att du kommer finna en lösning. Det kommer kännas bättre. Och om det är någonting som du känner att du sitter lite i kläm i livet, så kommer du kunna ta dig ur. Och det finns hjälp. Och jag personligen tror att vi har hjälp från en högre makt också. Någonting större som hjälper dig. Hjälper dig och hjälper mig. Och hjälper alla. Kan du lita på att något större bär dig? Något större hjälper dig. Något större vägleder dig. Kan du lita på att något större hjälper dig? Att ditt liv är i en större famn. Och
Och även om du inte märker det nu och känner nu, så kan det vara så att ditt liv är omhändertaget och väglett. Och det kommer ljusna och det kommer klarna. Och även om det skulle vara en mörk natt nu, så kommer gryningen. Det ljusnar, det klarnar, solen stiger upp igen. Och det är inget fel på dig. Vi alla människor upplever ångest, oro, rädsla ibland. Och ibland är det en period i livet när det är mer av det. Men du är också människa, du kommer komma ur det här. Och du kommer komma till stunder i livet där du är mycket, mycket mer av de andra känslorna, positiva känslorna. Men att vara människa, både för dig och för mig, är att hantera såna här känslor ibland. Det är inget farligt. Det är som en liten inre guide som vill vägleda dig. Kanske bearbeta något jobbigt som har hänt. Känna känslorna läka. Eller så kanske du är på en liten jobbig väg i livet och du behöver de här känslorna för att rätta till din väg. Ta andra beslut. Välja bättre saker för dig själv. Det kommer ljusna. Du kommer klara det här. Och det du har känt just nu är inte farligt. Förhoppningsvis känns det redan bättre. Annars gå tillbaka till kroppen. Lägg händerna någonstans. Känn andetagen. Känn tyngden och värmen i din kropp. Bra. Jag hoppas den här videon har hjälpt dig. Jag vill tacka för att jag fick vara med dig i den här stunden. Tack för förtroendet. Jag har fler videos. Om du googlar på mitt namn och meditation eller ångest, så kommer du få upp fler videos. Du kan också välja att lyssna på den här en gång till. Och känner du att din avslappning nu känns behagligare och bättre, så kanske du vill ligga kvar en stund eller sitta kvar en stund och fortsätta hjälpa kroppen att slappna av och hitta de där ljusare tankarna. Känna tilliten till dig själv, men också till livet och till någonting större som är med dig och hjälper dig.